Där tillsammans med meteorologen Per Holmgren som kultur- och demokratiminister Alice Bah Kuhnke utgör toppen av Miljöpartiets lista till nästa års Europaparlamentsval. Beslutet att kandidera till EU-parlamentet innebär att Bah Kuhnke är färdig som minister även om det skulle bli en ny rödgrön regering. De senaste 4 åren har varit fantastiska på många sätt, men de frågor som engagerar mig allra mest, klimatet och demokratin, de måste försvaras i Europa, och därför ska jag leda vår EU-valskampanj, och förhoppningsvis blir jag en av våra parlamentariker, säger Alice Bah Kuhnke. Hon säger att hon fattade beslutet sedan en tid tillbaka, efter samtal med Miljöpartiets partiledning. Det finns många frågor som just nu utmanas av populister och nationalister i Europa. Inte minst vad det gäller alla människors lika värde, HBT-personers och kvinnors rättigheter, människor på flykts rättigheter och möjligheter. Alla de frågorna vill jag arbeta för att vi säkrar och förstärker. Sen behöver vi också se till att EU blir en stark kraft vad gäller klimatomställning. EU är en av de stora aktörerna som kan göra skillnad globalt, och det är något som vi miljöpartister i parlamentet, tillsammans med andra gröna ledamöter från andra medlemsländer, kämpar för. Jag vet att det finns många miljöpartister som kan ta plats i Sveriges regering. Men jag ska till Bryssel för att tillsammans med de andra gröna driva de frågor som inte har några gränser, klimatet och medmänskligheten. Alice Bah Kuhnke kandiderar till EU, är färdig som minister. Alice Bah Kuhnke skriver om beskedet på Instagram. Jag är hedrad av att de föreslår att jag ska stå överst på vår lista och leda vår valkampanj, tätt följd av en alldeles nybliven miljöpartist. Den nyblivna miljöpartisten är den folkkäre meteorologen Per Holmgren. I ett pressmeddelande berättar han om valet att bli miljöpartistisk politiker. Jag är miljöpartist för att klimatet inte kan vänta. Det här är den sista mandatperioden EU har på sig för att bidra till en tillräckligt stor och snabb omställning för att klara klimatmålen. Därför har jag de senaste åren velat börja arbeta med klimatfrågan internationellt. Det är i den internationella politiken jag kan göra mest nytta för klimatet framöver, säger Per Holmgren. Per Holmgren kandiderar till EU för Miljöpartiet. Per Holmgren blev känd som tv-meteorolog på SVT och arbetar idag som naturskadespecialist på Länsförsäkringar. Han har länge varit en aktiv klimatdebattör och håller föreläsningar samt har skrivit böcker om klimatet, miljö, klimat, energi, biologisk mångfald och omställningen av det ekonomiska systemet är hans kärnfrågor, skriver Miljöpartiet i pressmeddelandet. I november sa Per Holmgren Expressen att han i framtiden ville påverka miljöfrågan globalt. Jag har haft ett otroligt liv och en spännande karriär, men någonstans i mig finns också en förhoppning att i något sammanhang hamna på en position där jag också kan påverka mer globalt, sa Holmgren. Listan avgörs genom en medlemsomröstning. Den slutgiltiga listan är klar i slutet av februari, enligt Miljöpartiet. Thank you.